Du kan lägga till flera lärare till din kurs och du går tillväga på följande sätt. Gå till kursens inställningar, välj användare, registrerade användare. Därefter väljer du registrera användare och istället för att tilldela studerande roller så tilldela lärarroller. Välj den lärare som du vill lägga till och klicka på registrera.